Prins Daniel, 51, har gjort en klassresa utan sällan skådat slag. Från uppväxten i en medelklassfamilj landade han rakt ner i knät på kronprinsessan Victoria, 47, i den blåblodiga kungafamiljen. Det har inte varit lätt alla gånger och Åkelbo, som han kallas för av kungen, 78, har under årens lopp lärt sig att navigera i det offentliga och som kunglig person. Det började bra efter vigseln där prins Daniel med bravur höll ett hyllat tal till en tårfylld Victoria under den stora bröllopsmiddagen på slottet. Talet var så bra att man nästan kunde misstänka att det var författat av hovets tidigare och mycket respekterade informationschef Elisabeth Terre-Valberg, 74. Kungens betrodda medarbetare, som även var Victorias mentor, gjorde stor succé under sina många år vid kungahuset och var respekterad av både mediekåren och sina medarbetare. Men åter till prins Daniel, som under årens lopp stundtals även har lyckats få till det på hemmaplan. För tillfället finns han exempelvis nu vid kronprinsessan Victorias sida som han stöttar under en svår tid. Kronprinsessan har isolerat sig på Haga slott och vägrar träffa andra människor, något ni kan läsa mer om i den här spännande artikeln. När prins Daniel inte försöker göra olika affärsmässiga klipp eller befinner sig på golfbanan är han också ute och representerar. Häromdagen var kungligheten ovanligt frispråkig då han tog upp ett stort problem som oroar hela hans familj. Allt skedde då prinsen var i Örebro med anledning av allemansrättens dag. Allemansrätten gör det möjligt för alla att röra sig så gott som fritt ute. Den svenska naturen. Tack vare allemansrätten kan vi röra oss fritt i naturen, plocka bär och svamp och övernatta något enstaka dygn i tält nästan var som helst. Den tillhör alla och välkomnar både dig med vältrampade vandringskängor och dig som hellre går i sneakers, skriver Naturvårdverket på sin hemsida och fortsätter. Det är helt enkelt bara att tacka och ta emot solnedgångar på första parkett, en smak av höstens första blåbär och möjligheten att andas skogsluft på lunchen. Oavsett aktivitet gör naturen gott. Men det uppstår också problem när människor rör sig i vår natur. En liten del av alla de som njuter av allemansrätten skräpar nämligen ner. Det här väcker oro hos både prins Daniel och kronprinsessan Victoria. Att smutsa ner vår fina natur är inte okej. Vi måste ta hand om det här. Se till att vi plockar upp skräp efter oss om vi är ute och fikar eller vad vi nu gör i skogen, säger prins Daniel i en intervju med Sveriges Radio och fortsätter. Jag vet att folk inte gör det i den utsträckning man önskar. Jag vet inte om du växte upp med håll Sverige rent. Det gjorde jag, och har man gjort det så är det ju främmande att kasta skräp på marken. Men nu ser man att det ligger ju skräp på marken, inte just här, men överallt. Och det här tycker jag är någonting som vi måste ta tag i och prata mer om.